äldre delar. Kanske står när den är byggd. Det står ingenting. 80 möjligtvis. Gamlebovägen 14. Den här förtjänar en till tur. Eller vad tycker du? Nu kommer det folk. Ja, men då tar vi en till tur. Hon gick nu. Jag trycker. Jag vill gärna trycka. Vänta att den har stannat. Kallgubbar. Simpel lever. En enfärgad vitkorv. Vitbrå. Vad blinkar den rött för? Jag vet inte. Nice. Roslagets hiss och fantomen. That's it.